Backgård och the winner takes it all slår an tonen i juniorlandslagets omklädningsrum 5 dagar före den VM-turnering som så många tror att laget ska vinna. 22 spelare i åldrarna 16-20 år och det intressantaste juniorlandslaget någonsin, ja det hävdar faktiskt Hockeyförbundet i sina pressreleaser. Och även om ledningen som alltid snackar om hur duktiga alla spelare är, så är det naturligtvis ändå den här killen som alla blickar riktas mot. Och den här. Peter Forsberg och Marcus Näslund från Modo, 1:an och 7:an i elitseriens skytteliga med 15 mål vardera så här långt. Men det här då, att ni står ju väldigt mycket i rampljuset, just ni två här nu då. Hur tycker du det känns? Ja, jag tycker inte det känns något speciellt, utan det är bara att köra på som vanligt och inte bry sig om det. Går det att göra så? Ja, det tycker jag. Jag tyckte det är fel av pressen att peka ut några sådana där som ska vinna det här åt oss, och det är helt fel tycker jag. Är det jobbigt det här tycker du? Är det en jobbig del av ditt hockeyliv? Ja, ibland är det rätt jobbigt faktiskt, det tycker jag. Men man blir mer och mer van och då går det bättre. När det sen gäller det rent sportsliga så tror både Forsberg och Näslund på guld. Juniorhockeyn har annars länge dominerats av ryssar och tjecker, men med tanke på läget i de länderna nu och med Sverige på hemmaplan så måste förutsättningarna betecknas som mycket goda den här gången. Hur värderar du chanserna? Mycket höga. Är man realist så är det så att det är 6 lag som alltid varit med och slagit sådana här guldmedaljer. Det är en enkel serie, det är 7 tuffa matcher, så att det brukar avgöras i slutet här, men jag ska... Tillsammans med killarna ska vi se till att vi är med där. Detta med junior-VM då, har det haft en alltför undanskymd plats tidigare, tycker du det? Ja, kanske att man pratar juniorhockey när gemene man då. Men det här är ju inga juniorer som vi har här. Det här är ju killar som är etablerade och spelar på högsta elitnivå från alla länder. Så att det här kommer bli en intressant turnering. Och inte minst då för de 80 talangscouter som kommer till Gävle för att följa junior-VM. De flesta svenskarna är för övrigt redan listade av olika NHL-klubbar. Och plötsligt så står den annars ganska undanskuffade i centrum. Och här har vi alltså A-landslagsmännen Forsberg och Näslund och 12 andra ordinarie elitseriespelare. Och blir turneringen för det här lagets del lika bra som lagbilderna, ja då kan det bli en riktigt trevlig avslutning den 4 januari. Handskarna på... Som Forsberg där med pucken. Peter Forsberg. 1 mål, 5 målgivande passningar. Nu åker han själv in i buren. Det räknas tyvärr inte, men han fixar till Forsberg. Marcus Näslund, fint spelat. Malats täcker stolpen. Sundström. Peter Forsberg. Daniel Johansson skjuter. Forsberg, bra passning och ett mål, 2-0. Niklas Sundström, vilken puckbehandling av Forsberg. Som spelade karambol med buren. Och sen en blixtsnabb passning till Niklas Sundström som gör sitt 3:e mål och Sveriges 2:a i den här matchen. Ja, han gör det på samma sätt som han gjort de andra målarna i powerplay. Och han är energisk, Sundström. Han står framför målet och får crosschecking i ryggen och kliver upp och fortsätter och står där. Och helt plötsligt står han naken och jättefint får du kliva därifrån. Du får inte peka för han har släppt pucken. Och sätter ner klubban och drar till lite. Då skickar vår domaren bort det. Du ska ställa dig ner, sätta ner klubban och inte göra någon rörelse förrän pucken droppat. Härligt. Marcus Näslund, snabba dragningar. Lite för snabba. In i blanket. Sverige kommer faktiskt 3-2 i numerärt underläge. Marcus Näslund hittar Forsberg. Elegant. Och det var en bra plock. Byborg nu på nytt. Boppat. Rainoha. Och så bra täckt av Hävelid. AIK-aren. Rainoha. Och så Boppat. Kanonläge. Och så offrar sig Forsberg. Peter Forsberg som går ner och täcker skott. Han visar defensiva kvaliteter på allra högsta nivå också.
centrum istället. Lika stark han. Så faller Daniel Johansson. Han ska få pucken av Marcus Näslund. 9 sekunder kvar. Forsberg, Näslund trycks ner av Kaberle som kommer att åka ut. Det blir ytterligare svenska mål därför att det sitter 2 tjecker i utvisningsbåset. I 1.40 till ska Sverige spela 5-3. Gyllene läge alltså för Modo-trion. Sundström, Forsberg, Näslund. Backarna Daniel Johansson med pucken där och Kenny Jönsson. Vänsterbacksläge. Johansson. Bra svensk spel och där är Sundström minsann framför målvakten och gör 4-1 efter 27 sekunder. Ja, inte oväntat direkt, men vilket underbart sätt de gör det på. Pucken går på ett pärlband mellan spelarna. Fintar skott, lägger över den, håller in den, fintar skott, lägger över den. Och så litet kort pass, trycker in den i målet. Det är bara att njuta av juniorhockeyn. Niklas Sundström, målskytt igen. En av de yngsta. Jag undrar om de gillar det där MHL. Borny. Så blir det svensk kontringsläge. Här har vi Peter Forsberg. Oh. Men det där måste de ha gillat. När man drar bort en kille, gör bort han helt och hållet, då gillar de det. Men de här smådribblingarna och det här publikfrieriet, det är... Jagar Burda och så smäller han på Burda så att sargen bågnar. Mycket tuff tackling. Thornberg, tapp. Peter Forsberg. Forsar fram. Lite för mycket solåkning emellanåt. För mycket transport. Ser han till Peter Forsberg att han ramlar på målvakten. Och... Vad kallas den där idrottsgrenen? Man vänder på en nätkast och så stoppar man ner 4 man och sen gör man någonting där. Jag vet inte vad. Men... Ja, det är listigt Peter Forsberg. De attackerar han och då ser han till att han ramlar mot målvakten. Och det är ju ingen som vill crosschecka eller kastas över en kille som ligger på ens egen målvakt. Här fortsätter han rakt in. Då ser han till att han landar mjukt och fint på motståndarens målvakt. En liten näve upp på motståndaren och så lägger man under målvaktens huvud så man kan ligga skönt. Det är listigt. Se om Sverige kan få igång sitt fina powerplay igen. Första femman inne där Sundström framför mål. Måste ju tjeckerna ta bort honom. Bra spelat, direkt spel. Kenny Jönsson, härligt. Näslund, bra räddning av målvakten på nytt. Johansson. Det brottas fram med Sundström. Det är den nya Kowalczyk. Ja, det är nog viktigt att försöka ta bort Sundström där framme. Forsberg försökte en köksvägare igen. Daniel Johansson. Forsberg. Näslund. Forsberg. Johansson. Ja, det är härligt att se Jönsson. Får vi avslutning här då? 55 sekunder kvar av utvisningen. Svenskarna har haft pucken hela tiden. Fram tills nu. Nej, det är fortfarande svensk ägo men pucken är i mittzon. Så byter i farten in med Fredrik Lindqvist från Djurgården. Modo Forsberg. Drar inne på isen framför mål i Marcus Näslund. Daniel Johansson. Kommer skott i mål! Av Daniel Johansson från Rögle. 5-2. Den här gången så spelar man inte bort tjeckerna. Då tröttar man ut dem. Tjeckiska backarna fick vara inne 1,5 minut och var helt utpumpade. Efter 1,5 minuts press av svenskarna. Behärskat backskott. Glider in. Inne vid stolproten. Bra spel igen av Forsberg. På bäcken lägger över den så att Daniel Johansson får skjuta ett direkt skott och mycket folk på mål så att målvakten ser ingenting. Nummer 2 Daniel Johansson. Han var assisterad av nummer 21 Peter Forsberg och nummer 19. Att man
fortsätter att spela bra, inte lägga sig på försvar. Näslund med fart, underbart. Oj, vad fint. En härlig rätt.